Ska vi se. Vädret är ju inte det bästa idag. Nu hör jag er också. Ja. Hej, hej. Oj, oj, oj. Jajamän. Ja, då ger vi oss. Sätta tätet. Kör ni först? Kör du först? Nej, kom inte fram idag. Minst motor först. Gå nu. Ja, okej då. Ja. Fan vad äckligt att köra med öronproppar då. Ja. Det är inget trådgott. Det är mycket i Göteborg. Ja, nej men då åker jag till Arlanda kan vi väl stanna vid 10 glassgikten. Är alla med? Ja, vi får se vem som kommer först. Ja. Jag kommer att tänka på det i framtiden när alla åker på elhojar. När man åker igenom ett tunnel kommer det bli att alla tutar istället då. Ja. Nej, tyst Adam. Kör du först där. Aron också. Jag kör först. Ja. Woho! Här framme kommer ett par fina jävla gubbar. The other 11 gives
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Hård musik i Bögda Bajkers. Ja!